Nej, vi har skojat med henne om det. Hon säger att man behöver inte vara snabb för att spela hockey tydligen. Men hon har väldigt mycket av det andra och det kan hon ju visa idag. Att det är det som krävs. Du var ju inne på det, Maria, just själva spelet som du tycker är bra i Linköpingslägret. Bland annat då noterade jag några snabba spelvändningar. Mm. Och inte minst från deras importspelare. Mm. Marchment och Moran, backen som är högt med upp i banan. Mm. Nej, men jag trodde ju inte att vi skulle få se det här av Linköping, men man är snabbt framåt, alla går. Här ser ni Haug Hansen i mitten, gör ett fantastiskt jobb, drar rakt på mål, gör att backen måste välja, ska jag ta henne, ska jag gå på skytt. Hade pucken gått på mål där så hade det varit en enormt farlig situation. Vi har ju varit lite kritiska nu inledningsvis mot just Luleå. Finns det något du känner att de gör ändå bra? Ja, men i försvarsen tycker jag ändå att de håller Linköping relativt mycket på utsidan. Och då är det svårt att göra mål. Nu fick Linköping mål. När man får in pucken framför mål, mycket trafik, saker och ting händer där. Men det gör man bra. Men jag tycker offensivt, de har haft några lägen, några fina dragningar. Men ja, jag känner inte igen det Luleå som vi har följt under säsongen. Och apropå just de här fina dragningarna som du är inne på, Josefin Högpersson. Den där kan man ju se ett par gånger till. Det var lite den jag refererade till. Nej, men Luleå har så många klasser bättre att komma upp på det. Och jag tror de är förbannade. Jag hörde inte intervjuer efter och sådär. Men det är inte det Luleå jag är van att se. För det finns ju så otroligt mycket skicklighet i det här Luleå-laget. På pappret, ett snäppet bättre lag får man ändå säga än Linköping. Ja, men absolut. Man har lite bredare trupp än Linköping. Eftersom det är bäst av fem också så kommer man att kunna spela på fler spelare. Jag tror att Linköping kommer att gå lite hårdare på sina spelare, även om de också har väldigt många spetsspelare. Så det är en intressant match. Det är ju fantastiskt bra spelare i båda lagen. Och det här är ju en finalserie. Vi var ju inne på det. Det är en, kan man kalla det kanske, en favorit i repris. De här två lagen har ju byggt upp en rivalitet. De har ju mötts ett antal gånger i finalspel och förra säsongen så var det väldigt tajt. Och Luleå drog ju det längsta strået i en matchserie i bäst av tre den gången och fick jubla här på hemmaplan. Ja, alltså Luleå är ju ett lag med väldigt mycket kvaliteter och har också en guldtränare i form av Fredrik Glader. Just den här kampen mellan de här två tränarna, Fredrik Glader och Madeleine Östling, den tycker jag är väldigt spännande. Jo, men det är den. Den är spännande och det är någonting man egentligen vill åt, för att de här lagen möts så ofta. De är nästan alltid favorit till att spela SM-final. Var i fallet minst nu, ja, Luleå. Men Linköping är alltid där och snuddar. Och det är tajta match för dem emellan. Det är vinnarskallar båda två. De har vinnarskallar i lagen. Och det är klart att det ska synas. Det gör ju hela mycket mer intressant också. Och vi har ju inför den här finalserien plockat fram ett antal intressanta rubriker där naturligtvis med coachlaget ingår där. Det kan man ju inte komma ifrån. Förra året väldigt, väldigt heta debatter här i studion, inte minst mellan de här två tränarna. Det här är två hjärnor som verkligen, verkligen vill vinna. Ja, men det är det. Och utan det så tror jag kanske i längden inte att man kommer så här långt. Man måste ju tagga sina spelare också. Har man den drivkraften själv och den ambitionen, viljan att stå här och lyfta bucklan, det sprids under året till spelarna och båda de här tränarna har precis det som krävs. Vilka styrkor skulle du säga att en sån som Fredrik Glader har? Han är ju väldigt duktig på att förvalta otroligt bra spelare. Det är inte alltid så lätt att få ihop de här. Det är många olika nationer, många finska tjejer som har sina viljor. Att få ihop det här tycker jag. Att få ihop ett lag, det är inte alltid det lättaste med de här. Med så många starka viljor. Ja, och så exakt. Madeleine Östling då, om vi tar henne. Vad gör henne till en framgångsrik tränare? Ja, men jag tycker hon fokuserar ganska mycket på små detaljer. Hon kan ha, vid varje teckning i defensiv zon kan hon ha två stycken centra. För att ifall om att den blir bortplockad så har man den att stoppa in. Det är små detaljer, men samtidigt hon är en väldigt varm människa som får alla i gruppen att må bra. Ja, vi ska höra hur hon ser på finalserien. Jag tänker att det är en ny final. Blickar inte så mycket tillbaka till vad som har hänt förut. Jag har bara varit här ett år. Utan det är nya förutsättningar. Jag har ett nytt lag. Luleå har några nya spelare. Så att, men det är de förutsättningar vi står framför idag. Så att jag ser till att det är bara att köra på, blicka framåt och vad vi kan göra för att ta tillbaka guldet till Linköping. Kan det bli tredje gången gilt kanske i alla fall?
Ja, för oss ska det absolut bli det. Absolut, vi går ju för det.